Där är det bara... Assess allting. Exploiting spell will pressure it. Okej, vi måste då använda ice här på något. Gravity charge, det vet vi om, var ju för jävligt. Jag hade ingen ice där. You're fit. You're my go-to girl. Lizard. Kom igen nu då. Ja, FIFA healar nu i alla fall, det är bra. Kör jag till här. Hej. Attacks in a frenzy! Det var en svag getar med det här. Rare find, fiend data. Ska de prata lite igen? Stellar performance, Cloud. I can't thank you enough for providing such valuable combat intel. I'll use this data to further enhance my guidance functionality. That would be a grave misuse of our resources. Requesting attitude adjustment. In any case, I've utilized the data for a new challenge. Feel free to access it via the combat simulator when you have the time. Combat simulator when you have the time. Yes. Den där känns upp till. Frågan är, den där borde vi då åka, vad heter det, vattenbåt på, eller på att säga. Den här Chocobo får köra sin lilla jet, Chocojet, så här. Den här borde vara inte upp här, men här borde det finnas då någon kista, tänker jag då. Nej, kolla det här. Protorelix kommer vara, om det finns några protorelix här. Ja, då ska vi ta bort det. Den här Chocobo skulle man haft på riktigt. Ja, sådana här som klättrar upp för bergsväggar. Nej, men skulle... Jag håller faktiskt med. Jag tror nog att om man har en sån här Chocobo, ish, på ett eller annat sätt, som är... Som svävar runt så här. Vänta nu, undrar om... nu ska vi springa... Go back! Frågan är om jag måste hoppa av för att vi ska trigga prompten här uppe. Bara tji, vi bara svävar lite. Nej. Jag tänker just att det ser ut som att man kommer in här. Då kommer man runt på andra sidan och då borde man kunna komma dit. Eller så är det så att vi ska över den kanten för att komma in där och sen över där. Oh, så vi teleporterar oss dit då. Aj, jag har något vettigare att komma med, så att vi... Jag försöker låta smart, vet du. Med tanke på eftersom den var där...
Och sen varje gång man åker en chocobo i RL, då skulle den här musiken spela. Ja, nu kommer vi runt på andra sidan istället. Here it is. Odin! Där var det något. Ja. Livet hade varit lite roligare då, kanske, känner jag. Fyrkant, triangel, triangel, cirkel, x, cirkel, x. Okej, kan vi det? Fyrkant, triangel, triangel, cirkel, x, cirkel, x. Jag var för jävla långsamt. Vi prövar igen. Retry. Jag var för tidig. Okej, vad är det då? Så. Sen när man är sur på chefen eller något sånt där, då skickar man in och då har man en Odin som man kan skicka in. Och bara, screw you guys, I'm going home! Och så får Odin smacka på chefen där. Thanks to you, Cloud, I was able to successfully extract data on the deity. Men nu blev jag nyfiken vad som potentiellt finns i kojan här uppe. Jag vill inte strida. Kan ni bara sluta låta mig vara här? Så. Men... jag vill ju upp här. Det går inte. Nej! Odin ut med chefens huvud i handen. Ja, eller hur? Det hade varit något, bara... fuck you! Och sen är man nästa dag, då är man chef själv. Och då vågar ingen tjafsa mot, för då vet alla att man skickar Odin på dem. Completed! Livestream day. Så, då ska vi försöka lokalisera den. Säkert är det någonting utifrån. Det är liksom... här har vi något grönt. Är det där inåt vi har varit? Det verkar så. För jag har sett där det finns... vad heter det? Sådana här typ gröna växter. Du ser, är pengarna? Jag ser inget... vad är det vägen där borta? Picka, picka! Give me the money! Här har vi en quest. Secret of the Elders.
Men då är ju den tjommen ju. What are you doing out here? I haven't had much luck at the racetrack lately. Not the good kind, that's for sure. So I came here to train. Don't gamble if you can't afford to lose. Here? You don't know where you are? This is the home of the Chocobo Sage, a living legend. Surely you've heard of the man. Did someone say living legend? Den här bilden när jag får i huvudet när jag tänker på dig, minusmannen. Okay? Inte skägget, men jag skulle vilja säga morgonrocken. I am now. Thought I was a goner. Huh? Mind telling me who you are? You don't get many visitors out here in the boonies. This is Cloud. He's a jockey for Gramps' ranch. Oh, he is. Yes, he is. Perfect. Billy here needs some help. You can pick up the poor boy's slack. There's this big race at the Saucer, the Gold Cup, and it's coming up soon. We gotta get in on that. So I came here to bone up. I'm learning all sorts of stuff. Skulle du också vilja ha sån där? Hey, tell me you're not barking. Eller skägget. Picking garbage out of a pool isn't training. Jag tror de är så dedikerade till såna här visa människor. What do you make of this? That's man, not a sage. It's the real deal. If anyone was gonna get it, figures it'd be you. This man right here wrote the book on chocobo rearing. In fact, pretty much all the major. Alltså har man så där morgonrock, då är det såklart att man kan allting om chocobos. You can flap your gums, you can move your gams. Now get on back to your training. Sorry. As for you, I know just the thing. One of my chocobos ran off when we put her out to pasture. Need you to find her. Bring her back. You're asking me? Her name is Selena. Jag har redan hittat henne. Chocobo neither. Loves the ocean more than home. The way she makes rolling waves look like solid ground. No wonder she thinks she's the bee's knees. Please, Cloud, would you mind? Just think of it as a favor for me. You've got a gift for wrangling the wild ones. Yeah, got a gift. I already found him. There you are, Selena. Well, I underestimated you. Oi, Sagen bara såg ingenting. Och sen bara, men där är han ju. Bara från ingenstans, hej. I know this. I do. Why can't I remember? God damn it. This is gonna bother me all day. Oh. Aha! There we go. It was Sam and Will. What? They were far and away my best disciples. As I was saying, you, Cloud, you may well become as talented a trainer as them one day. Did I hear you right? Sam? You gotta tell me everything you know about him. You're gonna give me whiplash, son. The Sam guy you taught. You mean Chocobo Sam out of Midgar? I do, but why do you want to know? Because me and him, we got history. You see, I'm Will's son. Well, don't that beat all. I'll never forget those two. They had such a powerful passion and an eagerness to learn, too. Everything they did was for the birds. For the birds. Sam, I know. Sam's a demon. He led my parents to an early grave. Got them hooked on gambling. Just to rack up tons of debt. And then... That don't sound like him to me. You sure you ain't got your Sams mixed up? It's a common name, you know. Only one Sam in this business. I swore that I'd humiliate him by winning the Gold Cup. Det är jag som kommer vinna Gold Cup. Kommer power slida till Kingdom Come liksom. Now that that's out of your system, back to it. Excuse me? You heard me. Thought you came out here to learn about chocobos, not to get revenge. For your next task, I'll need you to take Selena and gather choco grass, which so happens to grow above bodies of water.
You kidding me? This fossil's trying to get us to do his dirty work again. Undrar hur många chocograss vi ska ha med tanke på att jag redan har plockat upp kanske ett tiotal. Sen kommer jag ha det också, så har vi gjort liksom flera questdelar utan att veta om det. Chocograss is a genuine panacea. I kid panacea. You not. It'll cure whatever ails you. Han har kanske en guldchokobo. Det kanske är han som blir guldchokobo. Maybe I'll be inclined to share more stories about the good old days. He's obviously full of it. Yes, he is. Then please do it for me. But I already got this. Okay. When I said it grows above water, I meant above. Testa dit på. Då kommer han gå sönder. But with an ocean chocobo, you can harvest the stuff with ease. 30 tufts ought to do. 30? Do it, Cloud. You don't want my death on your hands, do you? Och där står du. Du har jättemycket som du vill att jag ska göra. Are you here to learn from the sage as well? Six star materials are now available. Planet Mercy. Här är ingenting vi behöver. Vi ska sälja lite där. Vänta, trade. Trade golden plumes. Vi har 19 golden plumes. Så vi skaffar den så vi har hela treasure chestet. Sorien. Då vi kör vi hela Sorien. Så. Och de andra struntar vi så där så länge. I know the sage is a bit of a handful, but nu glömde jag sälja. It'll all pay off in the end. Yeah, it will all pay. Yeah, you promise. Running you can promise. Is an extension of my training. Sell. Materials. Sådär. Du behöver ha pengarna. Det står 165 000 har jag just nu. Jag är en hoarder när det kommer till cash. Jag är en hoarder med allt. Om det var lika lätt att bara tjäna pengar. Att man går ut och åker runt. Bara, men kolla här, här har vi lite skräp. Liksom lite Planet's Favor. Och sen går man och bara säljer det så här, i en butik. IRL. Fan, då hade jag varit snorrik. Good luck out there. Materia. Orb level boost materia. Och en kista också. Elixir. Gubben förtjänar inte att ha fina ägodelar. Därför sparkar jag en kull hans stol. Då ska vi kolla menyn här då. Vad sa han? 30, inte item transmuter. Inventory. Det är bara ettor överallt, den är inte där då. Gold saucer points, det ser man mycket. Vapen, metal bracer, nope. Vad hette det någonting? Jag kommer inte ihåg vad den hette. Det kändes som vi skulle ha 30 stycken av den. Tänkte det borde ju finnas då någonstans. Här kanske.
kanske. Alltså det står ju inte hur. Vi går. Warrior Chocobo, you know it. But girl, you know it's true. We catch it in the heart. You get your hands on that choco grass. 16 har jag. Nothing. Jävlar, han vill ju få honom i det här värsta typ ganjan liksom. Kolla, jag hittar en jävla dum som kommer kan deala med knark. Jag har inte så mycket att leva. Ge mig ditt knark. Hey, since you seem to be in the know, give me the skinny. Who's the Sam guy? Big shot in Wall Market. So he must be pretty scummy. I don't know. For nail business aside, he's striking as a total asshole. Interesting. Or maybe your powers of perception weren't honed enough to see through his facade. That's gotta be it. Oh, if only I had found you sooner. Okay, ditåt. Vart är min chocobo där? First time. Då har vi till Thor. Same here. Didn't seem worth coming back to now. Vi ska ha såna där. That's all right. Lots happens. Pling, pling. Undrar om det bara finns 30 eller något sånt där. Jag hoppas de respawnar så att det inte bara är 30 på hela kartan eller något sånt där. Då blir det ingen roligt. Vi har tagit typ nästan halva kartan på en timme här. Det är skitbra. Good news, Cloud. That life spring yielded information on a very rare fiend. The King's Zoo rules the skies of Nebel, and now we know where it roosts. Seeing as this talon's terror has been causing trouble for the Black Robes, I suggest that you clip its wings. Sådär, ja. Ja, men det var ju det jag trodde när vi var där igår. Att det skulle vara något special där. Där var kaninen. Cha-ching! I honestly thought I was ready for this, but it's just. Så vi har stoppet också. Det var en väldigt lång bit att springa. Hepp. Ska vi se. Här hade vi kistor också när vi ändå ut och reser. It's just you. Och att plocka upp alla de där grejerna. Oh, just det. Hoppar vi av. Swing. Want to try activating that tower?
Okej då. Julia, ska vi åka upp där? I luften. Där! Två combats och sen ska vi samla in massa moogles igen. Vart? Där. Gotta go party with the Moogles. Oh, ingen val. In bara, kör. Slakta. Eller knuffa på dem. Normal. Ja, oh, ha det bra. Lycka till att hitta snubben solgräs. Ja. Oh. Du är välkommen tillbaka imorgon. Då lär det bli mer story i det hela. Nu... är det ju mest annat. Nej, har en träff redan nu. Det var ju som förra gången. Börja med. Det är lika bra. Eller? Jag trodde det där var två träffar, men tydligen inte. Där var en. Så, nu. I wanna retry. Ta banankillen sen. Sist typ. Men hallå. Så. You're giving up, Kupo? No. Men de jävla moglisarna gör inte som jag vill. Molala. Där. Inne. Bra. Inne. Se hur lätt det är. Vart har vi de andra? Där står de. Jag tänkte jag skulle skrämma iväg dem lite till. Så här. Bra. In.
tar vi in dig också. Kanske inte riktigt. Bye. Så, 1.44 för att ta in sista satans Mookie här då. Den som leker Mario Kart eller Donkey Kong. Så bara raka spåret. Push it to the limit. Yes. You're a lifesaver, Koopo. Yes, I am. Yes, I am. You're a true hero. Every single Emporium is once again open for business, Koopo. Mm-hmm. It was Mog and Mag's hope that these special shops would bring happiness to folks all throughout the world, Koopo. And that dream lived on, passed down to their children, and their children's children, and so on, for countless generations. Countless generations. One day, these Mooglets will inherit that legacy, like those before them. Oh, before I forget, I have a super duper amazing present for you, to thank you for all your help! Tack så mycket! Cloud! Han är ett med gänget. Koopo. Go on now. Be good host. Koopo. Show our guest how it's done. Ja, okej. Om man gjort det här då blir spelet avklarat liksom. Nu får man inte se slutet på spelet. Måste man spela om allting. Det här är liksom en trap som utvecklarna har gjort. Ja, det hade varit något. Aha, ska vi lära oss flyga nu? They overfall the first time. Nej då. Koopo. Koopo Po. Shit alltså. So what did you think? Not bad. Koopo. You received a reward. Obtain a stuffed Moogle. Now that we've been reunited, the Mooglets and I will continue our efforts to spread joy all over the world. Also, we found a bunch of rare and exotic items you won't want to miss out on. Come see for yourself, Koopo!